Okay, nästa. Vi ska leta efter K och N. Så har vi A där. Så har vi 7x. Så tar vi med 2y. Och därmed 4 är lika med 0. Det här fallet, därför vi har negativ 2. Det finns två sätt ni kan göra med den här. Det ena sättet som är lite enklare är ju vi adderar 2 till båda led. Så har jag den här som är 0. Så har jag 7x adderar med 4 är lika med 2y. Och sen dividerar jag alla termer med 2. Och då har jag den här i 1. Så kan jag skriva y redan där. 7 dividerar med 2 är 3,5. X adderar med 2. Väljer ni inte göra det så kan ni göra på det här sättet istället. 7x minus 2y adderar med 4 är lika med 0. Vad ni kan göra här är att ni subtraherar båda led med 7x och sen med 4. 7x med 4. Den här är 0, den där är 0. 2y är lika med negativ alltså. Minus 7x subtraherar med 4. Dividerar vi med negativ 2. Därför vi måste ha y ensam. Inte negativ y. Bara y. Så dividerar vi med negativ 2. Negativ 2. Så har vi y är lika med negativ negativ. Det är det. 3,5x. Och sen negativ negativ igen. Det blir positiv 2. Som ni ser ni får exakt samma. Men jag tycker att den här med röda är mycket, mycket enklare. Okej? Okay? Och då har vi B nu då. Ah, vi skulle leta efter K värde först. Så K är lika med 3,5. Och sen M är lika med 2. Okej? Okay? Och den nästa, B. Så B är lika med. Nej, i adderar med 4 är lika med 0. Subtraherar båda led med 4. Så får vi i är lika med negativ 4. Så har vi k, den är 0. Ni måste skriva k är 0. Därför om ni skriver ingenting så kan lärare fatta den också. Att ni har inte förstått vad det innebär när ni har det så här. Ekvation. Det är ju parallell mot x-axeln. Så k är 0. Och sen vi har m är negativ 4.